Hej allihopa och välkomna till denna helt nya serie där vi kommer att prata om Kurdistan på ett så enkelt sätt som möjligt. Denna serie är framförallt riktad för personer som inte känner till den kurdiska situationen och historien. Därför kommer allt innehåll att ha ett övertydligt förklarande och ett väldigt enkelt språk. Vissa bilder och videos kan vara jobbiga att se och därför rekommenderar vi att alla tittare mellan åldrarna 7 och 13 år har en vuxen närvarande. Vi kommer trots allt för barnens skull att försöka anpassa innehållet för att vara så lämpligt som möjligt för barnen. Vi ska inte dröja ut för mycket på introt, låt oss nu börja med avsnitt 1. Vad är Kurdistan och vilka är kurderna? Här ser du en karta över Kurdistan. Kurdistan är ett land som är lite större än Frankrike, något som skulle göra landet till världens 40:e största land. Men officiellt sett är inte Kurdistan ett självständigt land. Istället ockuperas landet av flera andra länder, vilket betyder att andra länder med våld tagit över Kurdistan. Dessa länder är Turkiet, Iran, Irak och Syrien. Genom åren har kurderna behandlats dåligt av dessa länder och vi kommer gå in på hur och varför i framtida avsnitt. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så att ni inte missar det. Totalt finns det ungefär 40-55 miljoner kurder i världen. Minst 25 miljoner bor i Bakur, vilket är det kurdiska namnet för Turkiet-ockuperade Kurdistan. Denna del är även den största delen av Kurdistan som är ockuperat. Det finns ytterligare 10 miljoner kurder som bor i Rojhelat, vilket är det kurdiska namnet för Iran-ockuperade Kurdistan, och denna del är alltså den andra största delen som ockuperats av ett annat land. Den delen som Irak ockuperar är den tredje största delen. Området kallas för Bashur och har ungefär 8 miljoner kurder. Slutligen har vi Rojava som ockuperas av Syrien. Här bor det ungefär 3 miljoner kurder. Området som idag är Kurdistan är antika områden fullt av religiös och kulturell historia som är tusentals år gamla. Dessa områden är delar utav det som kallas för Mesopotamien, Nineve, Zagros och Anatolien. Det kurdiska folket är likt många andra folk ett heterogent folk, vilket betyder att folket med tiden beblandats med andra folk och kulturer. Anledningen till att det har blivit så är inte minst för att området har haft många olika riken, kungadömen och dynastier. Många av dessa har i sin tur varit antingen kurdstyrda eller haft ett stort kurdiskt inflytande. Vi kommer såklart att gå in på detta i ett framtida avsnitt. Kurderna är inte släkt med varken araber eller turkar. Däremot finns det mycket gemensamt mellan kurder och perser. Båda dessa folken talar språk som kommer från den indo-iranska grenen av det indo-europeiska språket. Skillnaden mellan kurdiska och persiska är att kurdiska tillhör den nordvästra grenen, medan persiska tillhör den sydvästra grenen. Detta är anledningen till att kurdiska och persiska har stora likheter när det gäller både språk och kultur. Idag är de allra flesta kurder muslimer, men det finns minoriteter som bekänner sig till både kristendomen och judendomen. Förutom dessa grupper så finns det även de kurder som hållit kvar vid sin ursprungsreligion, inte minst kurder av jezidism, kurder av yarsanism och kurder av zoroastrianism. Det kurdiska språket har på grund av flera olika anledningar skapat en bunt av dialekter och de mest vanliga dialekterna är Kurmanji, Sorani, Pehlewani, Zazaki och Gorani. Splittringen mellan kurder är förmodligen den största anledningen till att Kurdistan inte existerar ur ett officiellt perspektiv. Kurder har genom åren prioriterat klankultur före ett enat Kurdistan. Klankulturen innebär sammanfattningsvis att man är lojal till den egna familjen, släkten eller andra grupper som förenas genom religiös eller ideologisk gemenskap. Dessutom är inte kurderna särskilt enade oavsett om det handlar om ledare, parti, flagga eller huvudstad. Inför nästa avsnitt kommer vi prata om de saker som splittrar på det kurdiska folket.
Vi kommer även att gå igenom det kurdiska folkets historia från antika tider till nutid. Om du gillar denna video, ge den en tumme upp så att YouTubes algoritm sprider vidare denna video till folk och så att vår kanal kan växa än mer. Glöm inte att prenumerera på kanalen och följ oss på Instagram. Bli en del av vår familj här på Everything About Kurdistan.